Hej och varmt välkomna till det här lilla pilatespasset som innefattar väldigt mycket mage. Det är mycket det som pilates är. Det är mycket, mycket magträning. Det är mycket inre magmuskler och det är mycket stabilitet vi tränar. Har du inte testat pilates tidigare så rekommenderar jag varmt att köra mitt nybörjarpass som är både lite kortare men där jag även förklarar lite mer kring andning och teknik. Jag länkar det i beskrivningen så kan du börja kika på det först. Är du bekant med pilates så är det här helt rätt pass för dig eller om du har kört mitt andra pass. Andningen är ju väldigt central och det handlar om att ha kontroll på övningen. Ni kanske är vana vid att köra styrkepass där det är lite mer tempo. I pilates jobbar man väldigt, väldigt långsamt och det handlar just om att få kontroll på det man gör. Hastar man sig igenom en övning är risken att man tummar på tekniken och gör man det så ökar man skaderisken och får inte heller effekt på de musklerna som man faktiskt är ute efter att träna. Andningen, vi andas in genom näsan och ut genom munnen. Och det gör man med rörelsen. Så ofta när man jobbar i ena ledet så andas man in och sen i andra ledet andas man ut. Jag kommer att guida er på vägen här så att det blir rätt med andningen. Känns andningen störig, konstig, att du blir yr? Inget ovanligt. Skippa andningen och bara andas som känns bekvämt istället. Så ni måste inte andas enligt pilates. Men kan ni så gör jättegärna det för det hjälper kroppen att hitta fokus. Bra! Vi har 8 övningar framför oss varav en är uppvärmning. Vi kommer köra varje övning 2 minuter. Vissa övningar kör vi på båda sidorna, till exempel ben. Vilket innebär att det blir totalt 4 minuter för båda sidorna. Så det beror lite på vad det är för övning. Med det sagt, Sandra heter jag. Du som är ny, välkommen hit. Nu kör vi pilates. Och då ska vi börja med uppvärmningsövningen som egentligen är för att mjuka upp kroppen. Så vi börjar med att ställa oss i handstående planka. Härifrån kommer vi bak i hunden som ni säkert känner igen från yoga. Så pressa bakåt. Tänk att ryggen ska vara så rak som möjligt så ni inte står och svankar eller pressar upp den. Utan försök tänka att ni ska bakåt och en rak överkropp. Sen kommer vi fram, kommer ner här, släpper ner benen och tittar upp och sträcker ut magen. Vi hittar andningen, kommer bak igen, spänner till i magen när vi reser oss. Så rycker och pressar bak, hälarna ner åt golvet, kommer fram och ner. Vilar benen i golvet, tittar upp, kommer upp. På flowet lite. Det är också väldigt viktigt i pilates att hitta the flow som det så fint heter. Ni får hitta er egen andning för eftersom jag pratar så kommer jag inte att kunna andas enligt guiden här. Jag kommer att försöka hitta andningen också men eftersom jag snackar mer eller mindre konstant vilket ni kanske noterar så blir det lite svårt. Vi tar en sista bak och en sista fram. Bra. Sätter oss med armarna längs med sidorna. Slappnar av i axlarna. Lägger huvudet åt sidan. Byter sida. Så nu andas vi in. Andas ut. Känn att axlarna kommer ner. Släpp ner. Så pilates är ju väldigt meditativt. Det innefattar styrka och stretching. Rulla axlarna bak och vi rullar axlarna fram och bak och
sista fram här. Åh, det ska kännas så mysigt och gosigt det här. Jättebra. Vi ska sätta igång och vi kommer att blanda lite fokus på muskelgrupper. Vi kommer att jobba med rotationsövningar, vi kommer att jobba med magövningar och vi kommer även att involvera lite ben och rumpa. Så, då kör vi igång med övningarna. Så, den första övningen innebär att vi ställer oss på alla fyra, så ska vi jobba med rumpan. Jämfört med andra övningar där vi ofta ska flexa foten, så i pilates ska vi sträcka på den. Vi spänner ut benet, gör det så rakt som möjligt. Då ska vi jobba 2 minuter rumpa. Vi kommer att jobba upp här och komma ner. Ingen tå som nuddar golvet, utan vi håller oss i luften. Så vi kommer att andas in, knipa till rumpan och andas ut. Så vi kör igång 2 minuter. Tänk nu även på att spänna till i magen. Sug in naveln mot ryggraden. Se till att ni får kontakt med sätesmuskeln. Så ni kniper till när ni kommer upp i det yttre läget. Tappa inte naveln, den ska in mot ryggraden. Förläng benet, gör det rakt. Tänk att det ska liksom bakåt, så ni ska göra det längre än vad det egentligen är. Tappa inte benet. Tappa inte naveln. Jättebra. Vi är snart klara med den här sidan. Glöm inte andningen om den känns okej. Förhoppningsvis så känner ni av lite mjölksyra i rumpan, kanske till och med i andra skinkan. Men det är för att vi spänner liksom hela området egentligen, och vi håller oss även stabila i hela bäckenet. Vi ska byta sida och köra likadant på andra sidan. Skaka gärna loss lite i rumpan om det behövs. Vi sträcker ut andra benet. Tänker nu på att flexa ut foten, sträcka ut foten, inte flexa. Tvärtom mot vad jag var på väg att säga. Så tårna och benet gör sig så raka som möjligt. Så då kör vi 2 minuter och vi sätter igång här. Spänn till i magen, koppla på andningen, andas ut. Foten hela tiden i luften, vi nuddar inte golvet. För vad händer när vi nuddar golvet? Jo, då hamnar vi i ett litet viloläge där muskeln har möjlighet att slappna av. Och det är vi inte ute efter just nu. Slappna av kan ni göra när vi är färdiga. Så vi ser till att den hela tiden är i arbete. Vi effektiviserar vår träning. Naven. Sug upp den mot ryggraden. Hitta den där härliga anspänningen i magmusklerna. Kom igen. Thank you.
stycke kvar nu på denna sidan. Kämpa på här nu till slutet. Behöver ni vila så lägger ni självklart ner benet och tar en liten mikropaus. Och sen försöker vi göra de sista här. Kontroll. Och där har 2 minuter gått. Bra jobbat! Då ska vi göra en axelbrygga med cykling. Vilket innebär att vi lägger oss på ryggen. Vi ska kila in axlarna under oss och sätta våra händer vid ländryggen. Så in med axlarna så tajt ihop som ni bara kan. Pressar upp hela höft och bäcken upp mot taket. Det går bra att låta dem vila lite grann här. Spänner skinkorna. Kommer med en litet ben och cyklar. Så vi andas in på ena cyklingen och andas ut på den andra. 4 på varje ben. Så andas in. Andas ut. Pressa upp. Byt. Tappa inte taget om er höft och ländrygg. Pressa upp. Det är många goda dubbelhakor här. Byt. Ni kan självklart göra det i eget tempo. När ni börjar bli trötta nu, tappa inte höjd utan försök fortfarande att kämpa er upp. Mycket kvar. Kom igen. Pointade tår. Kämpa er igenom mjölksyran. Vi är inne på de sista. Där kan vi komma ner. Snyggt jobbat! Då är det dags för båten. Den är säkert väl bekant sedan innan. Båten innebär att vi sitter här. Det finns möjlighet att göra övningen som vi ska göra. Bensaxningar med böjda ben. Min tanke är att vi försöker med sträckta ben. Så 4 stycken. Och sen kommer vi in i hamnen, som det heter, båten i hamnen. Då sätter vi händerna i knävecken och räknar till 4. Så det blir inandning och utandning. Inandning. Utandning. Är ni med? Så slappna av i benen här, för den här känns i höftböjan också. Tycker ni det blir tungt så kan ni jobba bara med underbenen istället. Och tycker ni det blir jättetungt så kommer ni ner och vilar här istället. Och kommer upp igen och gör den lite lättare varianten och sätter ner. Vill ni utmana lite extra? Så kör ni raka ben. Okej? Kom igen. Sug i naveln. Kom igen.
Håller ni andan så får inte musklerna något syre och det gör att de blir väldigt trötta. Så vill ni som sagt inte andas pilates, så andas istället precis så som känns bäst. Vi har inte mycket kvar. Kom igen. Och där var sista. Snyggt. Då var det dags att jobba lite med ländryggen. Så vi lägger oss ner på mage. Får se om jag får plats här i hela bilden. Lite oklart. Ni får sträcka ut er så långt ni bara kan, framåt och bakåt. Så ska vi se ut som bananer helt enkelt. Kan även kallas superhjälten i vissa sammanhang. Så vi ska jobba oss uppåt med både arm och ben till en böjd banan. Så vi kommer upp, andas in. Håller där en liten stund och kommer ner. Blicken ner i golvet. Och nu är det här någon typ av tävling hur långt upp man kommer. Utan sug in naveln. Alltså naveln ska inte röra mattan. Så kan vi tänka. Och det gör att ni kommer inte så långt upp om ni gör det. Och ni kommer att aktivera rätt muskler. Bara genom att lyfta det där lilla. Och det är så ländryggen vi jobbar med. Mycket bra övning det här. Så håll någon sekund när vi lyfter. Lyft. Håll. Andas ut. Håll emot när vi går ner. Så ni inte bara släpper. Det vill vi undvika. Så upp. Håll. Håll emot. Bromsa. Lite till. Snyggt. Nu har vi inte mycket kvar. Håll ut. Ländryggsmusklerna är små muskler. Snabbt, lätt och får mjölksyra i. Jag förstår om det börjar kännas tungt att lyfta. Men vi kämpar på. Där var vi klara. Jättebra övning hörrni. Den här övningen är en sittande rotationsövning. Jättebra för ryggar som är stela. Så vi kommer att sitta med benen brett isär. Efter bästa förmåga. Det går bra att sitta här också. Men försök att spänna ut dem så sträcker vi ut lite insida också. Armarna ut i sidorna. Ut med bröstet. Spänn magen och sträck upp er. Så ska vi andas in. Vi andas in. Roterar. Kommer tillbaka, andas ut. Andra sidan. Så tänk att ni har en planka som går från ena sidan till den andra. Så det inte blir så här. Bara. Utan att hela kroppen roterar bakåt. Och blicken följer med. Det kommer att kännas här. Jajamensan. Ni kommer att vara trötta i hela kroppen efter den här övningen. Den är jobbig och det är tufft att sitta så här. Tycker ni att det börjar kännas lite väl mycket så kan ni sätta ihop fötterna lite grann. Andas in när ni roterar bak. Andas ut när ni går tillbaka. Titta gärna på era armar nu så det inte blir att vi böjer dem för att det känns som att det är lättare. Utan tänk, raka plankan bakom. Det kanske inte blir helt perfekt rakt, men vi ska i alla fall sträva efter det.
Den här tar jag även i axlarna, eftersom vi hela tiden måste hålla uppe våra axlar. Tänk bara på att inte spänna dem och dra dem till öronen, utan att de är ner. Och även när jag stannar upp och pratar så fortsätter ni. Vi vill ju maximera vår träningstid, eller hur? Nu när du har tagit dig tid att träna, då ska vi träna. Ni märker även att ni behöver ta hjälp av magen för att dra er bakåt, eller hur? Det ska kännas i magen också. Vi börjar närma oss slutklämmen där. Vi tar en sista. Bra jobbat. Då ska vi lägga oss ner på ryggen. Vi ska ha båda benen upp mot taket. Armarna kan ni lägga längs med sidorna. Ha dem så raka som ni kan. Och sen ska vi dippa en fot i taget ner mot golvet. Så varannan sida, så vi andas in genom näsan på vägen ner och ut genom munnen när vi drar upp benet. Vi kör! Tycker ni att det här blir för tungt, så kör ni istället 90 grader och dippar en liten tå i golvet. Tänk på att göra det långsamt och hitta din nivå. Så det här blir ju någon form av benfällning, fast ett ben i taget. Också ganska krävande för höftböjarna. Andas in när vi går ner. Och andas ut. Det blir lätt att benen börjar skaka. Då kan ni, om ni vill, komma ner till den lite lättare nivån. Tänk bara på här att det är benet som fäller fram, så ni inte bara dippar fötterna, utan att knät och liksom låret verkligen kommer bort från bröstet. Att det är här det sker, inte i knävecket. Så 90 grader här, och då håller vi det. Och så är det här vi fäller. Vi har inte mycket kvar nu, tror jag. Jag ser inte klockan här eller timer, men jag brukar ha ungefärlig uppfattning. Dra in naveln. Helt okej att köra här om ni vill och börjar bli trötta. Det känns i höftböjarna här i alla fall. Jag väljer att ta ner det till en lite lägre nivå. Där var vi klara med den övningen. Bra jobbat! Men vi ska göra en liten variant på plankan. Vi ska gå ner i en lång, fin planka i inandningen. Och sen så på utandningen ska vi sätta ner knäna och göra en knästående planka. Så vi alternerar lite mellan lite tyngre belastning och lite lättare, så att vi hinner liksom hämta oss lite grann. Så vi kommer ner i stående planka här. Så vi kommer att börja andas in. Och andas ut. Behåll anspänningen i magen, även med knäna i. Händerna isär. Och vi har rak, fin nacke, så vi tittar neråt. Så vi inte ligger och tittar uppåt, utan neutral nacke. Jättebra, kom igen. Lyft. Andas ut och kom ner. Tycker ni att det blir på tok för tungt, så utgår ni ifrån den här plankan. Och så istället lägger ni ner hela magen. Kommer upp. Och kommer ner. Kommer upp. Och ner.
Så välj, som jag brukar säga, den nivån som passar dig. Vi har några kvar. Blir det tungt, kom ner i viloläge här och upp i plankan på knäna här. Känner er redo igen? Så vi kör på tå. Vi har sista här. Jättebra. Känns i armar och axlar också. Då har vi den sista övningen som är upprullningar. Så vi lägger oss raklånga här. Och det är en lite platsbrist här för min del. Men vi ska göra oss så långa som möjligt. Så vi sträcker ut våra händer och förlänger våra ben. Så härifrån ska vi alltså upp i en upprullning. Det kanske kan kännas lite klurigt. Kommer ni inte hela vägen upp? Ingen fara. Gå så långt upp ni kommer och håll tillbaka på tillbakavägen. Och här kör vi igång. Andas in. Sträck upp. Andas ut. Håll emot. Så kommer ni bara hit upp. Det går jättebra. Håll lite här någon sekund. Knip till, sug in magen. Och kom ner igen. Så börja inte försöka krångla er upp så här med armarna och händerna bara för att komma hela vägen upp. Utan håll er då i den nivån som känns att nu kommer jag inte längre. In med naveln, håll emot när ni går ner. Och kom bak. Sträck upp, runda ryggen lite, håll emot. Jag skulle gissa att vi har lite mindre än hälften kvar. Nu inte överkroppen på vägen ner. Håll emot. Testa att gå lite extra långsamt. Se hur det känns. Håll emot. Åh, snyggt. Där var vi färdiga, hörni. Jättebra. Nu hoppas jag att ni har fått ett dunderkalas pilates. Hoppas att det känns på helt rätt ställe. Glöm inte att ge en tumme upp om ni gillar det här passet. För det ger mig en indikation om att mer pilates. Så gör gärna det. Och glöm inte att prenumerera när du ändå är här. Tack så jättemycket för att du hängde med mig här ikväll, imorgon, morgon, middag, lunch. När som helst på dygnet. YouTube är alltid öppet, så det är ju väldigt smidigt. Ha det så bra. Hej då!